홀로 농장을 운영하며 생계를 이어나가고 있는 올로프의 유일한 친구 에릭이 그를 찾아왔습니다. 에릭은 글을 읽을 줄 모르는 올로프 대신 늘 장을 봐주고 있었죠. Vad ska du lära dig läsa? Då skulle jag ha tid att lära mig läsa. Har du finskjortan på dig? Ska inte till stan. Hänga upp. 그러던 어느 날 올로프가 신문사를 찾아가게 되었는데 Sätt dig. Jag skulle vilja sätta in en annons. Bättre att ni gör det så det blir ordentligt gjort. Ja, visst. 무언가 부끄러운 듯한 표정으로 잠시 머뭇거리다 입을 열게 되는데 Ensam lantbrukare, 39 år, som hushållerska. Lantbrukare. Alla anbud beaktas. Fotografi. Fotografi. 그렇게 신문에 구인 광고가 오르자 금세 소문이 퍼지게 되고 Läs det här. Hushållerska sökes. Söker ung kvinna som hushållerska. Det är Olof. Men inte innan du ligger i en sån här. Jag berättar det här enbart för att du är hans vän. 그로부터 일주일 후 다시 신문사를 찾아간 올로프. Nu är inte jag glasögonen med, men det kan inte du... 그녀가 대신 읽어주는데 Jag är en ung kvinna från Alingsås. Men jag lovar att göra allt vad jag förmår till det bästa. Det var ju ingen fotografi. Nej. Ska vi titta på det andra brevet också? 그렇게 다음 지원자를 확인하는데 På söndag är jag på genomresa. Ellen Lind. 사진으로 본 지원자 엘렌 린드의 얼굴은 너무나 미인이었고 단숨에 면접까지 보게 됩니다. Köket här inne då. Finrummet, ja. Det är här då. 그녀와 함께 하게 된다면 지내게 될 집을 소개해주는 올로프. Det har inte blivit så mycket gjort sen mamma gick bort. Nej, ska vi ta en titt ovanpå? Ja, visst. 그렇게 2층 구경까지 마친 엘렌. Det är Sessan som smiter upp och lägger de här. 그리곤 대화를 이어가는데 Pengar det har jag. Mamma så har jag ett arv då som det fortfarande... Och sen har jag lånat ut pengar. Men... 그녀의 아름다운 미모에 이미 반해버린 듯한 올로프가 면접 결과를 알려줍니다. Saker och ting måste förändras. Oh ja. 합격한 그녀는 다음날 짐을 싸들고 올로프의 집으로 향하게 되었는데 때마침 에릭도 찾아와 엘렌과 마주치게 됩니다. 그런데 Som lever alltså? Fast det har jag inte. Jag ska arbeta som hushållerska här. Hushållerska? Hushållerska. 엘렌에게 찝적대는 에릭. Vad säger? Jag tänkte förbereda middag. Jag vet inte om... Nej, tack. Jag är inte riktigt hungrig, fröken. 그리곤 혼자 화가 나 돌아가 버리게 되는데 그렇게 엘렌의 첫 하루가 지나갔습니다. Om det inte är något mer ni vill att jag ska göra så tänkte jag gå och lägga. 그런데 갑자기 엘렌을 찾아간 올로프. Det är bara jag. Vill bara säga om så är det ingen fara. Det. 지붕에서 나는 소리에 놀라지 말라는데 사실 지붕 소리가 아니라 올로프가 코 고는 소리였죠. Skrivit en inköpslista här. 다음날 물품 리스트를 보여주는데 Nej, men det här ser gott ut. Gör så. Ge den här till Erik så handlar han. Så lägger jag det i skrinet så kan vi kontrollera till helgen så att allt... 다시 만나게 된 에릭과 엘렌. Ni sköter inhandlingen har jag förstått. Jag har skrivit en inköpslista. Här är pengar och så vill jag kvitto tillbaka. 그런데 여전히 에릭은 En sak till. Du har väldigt vackra ögon. 계속 들이댑니다. Tack. God morgon. 에릭이 물건을 사온 이때 올로프가 돈 얘기를 꺼냅니다. Nej, tror du att jag kan få tillbaka lite grann av... Du får dem när du får dem, som vanligt. Var är varorna här? Vad fint. Jag förstår inte hur ni damer kommer i de där sakerna. Den är inte så lätt att ta av. 정말 꾸준히 헛소리를 하는 에릭. 그렇게 또 하루가 지나가는데 Jag tänkte
ta ett bad. 엘렌이 목욕할 수 있게 자리를 마련해준 올로프. Jag har aldrig badat i ett kök förut. 그리곤 각자 할 일을 하게 되는데 올로프의 할 일은 훔쳐 듣기였습니다. 다음날 에릭과 함께 술자리를 갖게 되었고 올로프가 취한 사이 둘은 대화를 나누게 되는데 Oskuld eller inte? Jag är ingen spelare. Nej. Jag vet inte vem du är, Ellen. Jag vet inte var du kommer ifrån. Men så länge du är här, var försiktig med honom. 자신의 뜻대로 되지 않자 그녀를 향해 칼날을 세우기 시작했고 다음날 엘렌은 올로프의 어머니 이야기를 듣게 됩니다. Ringar här. Pappa och mammas där. Jag förstod det. Så la hon den i min hand. Och så slut. Det fanns ju inte ett moln på himlen. Det är bra det, sa hon. 신뢰가 쌓인 것인지 그녀에게 속 깊은 얘기도 하는 올로프. 다음날 올로프가 소젖을 짜게 되었고 엘렌도 함께하게 되는데 Vill du prova? Kom. 이때 또다시 에릭이 찾아왔죠. 그런데 둘 사이를 질투라도 하는지 Tränar du? Jag bara visar hur man gör. Ja, jag ser det. 식사 자리에서 갑자기 돈을 갚는 에릭. Här. Rätt ska vara rätt. Olof, får jag ord med dig? 그렇게 올로프를 데리고 나가더니 Vad är det? Pengarna. Ska sätta alltihop på ett stalltips jag fått. 3 gånger pengarna. 사실 엘렌에게 잘 보이기 위해 돈을 갚는 척한 것이었고 다음날 올로프는 엘렌에게 옷을 사주기 위해 함께 쇼핑도 하게 되었습니다. 그렇게 그날 저녁 그녀에게 용기를 내 데이트 신청을 하는데 Kom upp därför att jag tänkte jag... 귀엽다는 듯이 웃는 엘렌. Får du hjälpa mig med dragkedjan? 그리곤 갑자기 고백하는 올로프. Tycker om dig, Ellen. Jag tycker om dig också. Annars skulle jag inte vara här. Jag har inte haft en tanke på att åka härifrån. 서로의 마음을 확인한 순간이었죠. 이날 이후 살짝 어색한 사이가 되어버렸지만 엘렌을 향한 올로프의 마음은 점점 더 커져만 갔고 급기야 충격적인 고백을 하는데 Jag är oskuld. 서로의 마음이 통했기 때문에 둘은 뜨밤의 시간을 갖게 되었습니다. 그리고 눈치껏 자리를 피해주는 귀여운 반려견. 그런데 올로프의 기가 죽어버리고 말았습니다. Man måste försöka för att lära sig något nytt. 그녀의 위로를 받은 올로프는 자신감을 내뿜으며 그녀와 더욱더 노골적으로 사랑을 이루어가고 있었죠. 그러던 어느 날 창고에서 뜨밤을 보내던 이들 앞에 나타난 에릭. Fortsätt. Fortsätt. 에릭이 올로프를 찾아다니는데 Tjena. 그런데 에릭은 둘 사이를 질투하는 게 확실했고 이젠 올로프한테 막말도 합니다. Så du är inte oskuld längre? Nej. Hur fan kan du vara så dum? Vad har du att erbjuda? 둘의 사랑을 부정하는 에릭. Om du var min vän så skulle du gratulera mig. 그날 저녁 올로프는 결심했습니다. 그녀와 함께하기로 말이죠. Jag kan inte ta emot den här. Varför inte det? Det är för mycket, Jörgen. Jag kan. Den har legat i asken. 그렇게 미래를 약속한 엘렌은 어느 날 에릭에게 무언가를 요구하게 되는데 Hela ladan håller på att rasa ihop. Och nu undrar jag bara vad du gör här egentligen. För om det bara är lite roligt du vill ha så kan du ju komma till mig. 결국 뒤지게 얻어 터지는 에릭. Och betala tillbaka pengarna du är skyldig! 그리고 며칠 후 뒤지게 얻어 터진 에릭이 엘렌의 뒷조사를 하게 되었는데 Jag skulle ha en dans med Ellen. 충격적인 사실이 밝혀집니다. 승리자의 미소를 짓는 에릭. Borde inte den sitta på andra handen? Det är ingen vigselring. Han kanske var för snål för att köpa någon.
Nu ska jag gå och pissa. 그녀는 사실 유부녀였고 사랑 없이 결혼한 터라 남편을 떠나 도망쳐 나왔다고 합니다. Hoppas jag är hemma till middag. 다음날 무언가 결심한 듯한 엘렌의 표정. 결국 눈물을 흘리던 엘렌은 편지만 남기고 떠나간 그녀. 올로프는 글을 읽을 순 없었지만 그녀가 떠나갔다는 것은 확실히 알 수 있었죠. Jag tror hon har åkt, ja. Hon har inte... Du måste, Erik. Jag kan inte själv. 에릭이 대신 읽어주게 되는데 Jag kommer inte tillbaka. Ända sedan jag kom har jag tagit pengarna. Står det så? Ja. Jag har ju betalt tillbaka hela sommaren. Jag litar ju på henne. Det står det ingenting om vart hon har åkt. 글을 읽을 수 없으니 에릭이 거짓말을 해도 올로프는 그를 믿어야 했지만 Jag ska till Amerika igen. Jag kan inte vara kvar här, jag blir galen. Jag kan inte läsa, Erik. Jag är inte dum i huvudet. 그는 믿지 않았습니다. 그렇게 몇 날 며칠의 시간이 흐르고 그녀를 그리워하는 올로프. 그러던 어느 날 산책을 하던 올로프의 앞에 한 대의 자동차가 나타나는데 바로 엘렌이었습니다. Läs det här för mig. 편지의 진짜 내용을 알게 됩니다. Käre Olof. Jag är gift med en annan man. Varför måste jag göra det här? Jag kan inte läsa. Varför sa du ingenting? Hur slutar brevet? Jag kommer alltid att älska dig. Vill du att jag kommer tillbaka? 그렇게 영화는 마무리됩니다. 이 영화는 1998년에 개봉한 언더 더 선이었습니다. 글을 읽지 못하던 주인공 올로프는 40년간 홀로 살다가 가정부를 구하게 되었고 그렇게 그의 집에서 일하게 된 엘렌에게 사랑의 감정을 느끼게 되어 사랑을 이루어가던 어느 날 갑자기 편지만 남기고 떠나버린 그녀. 그런 편지를 에릭이 읽어줬지만 그대로 믿지 않았고 끝까지 엘렌을 믿고 있던 그의 앞에 다시 엘렌이 나타나 편지의 진짜 내용을 알게 되면서 다시 사랑을 이어나가게 되는 스토리였습니다. 감사합니다.